Sofie Sarenbrant har skrivit 4 böcker om den unga karriärinriktade kriminalinspektören Emma Sköld. Och nu kommer äntligen den 5:e fristående delen som heter Tiggaren. Den utspelar sig cirka 5 veckor efter den gastkramande upplösningen av avdelning 73. En ung kvinna har dött under ofattbara omständigheter och minnesstunden blir känslosam. I bakgrunden betraktar en person de sörjande med misstänksam blick. Någon som gör allt för att stanna i det fördolda. Någon vill till varje pris se Emma Sköld död. Och kan det ha ett samband med flera dödsfall av tiggare som nyligen skett i Stockholm? Ja, det är obehagligt aktuellt och väldigt engagerande när Stockholms tiggare faller offer för vad som verkar vara en psykopatisk seriemördare. Tiggaren är en högaktuell spänningsroman om maktövergrepp på samhällets allra mest utsatta. Tiggaren. Läs den redan idag.